Okej, okay, god morgon och välkommen till en ny vlogg. Idag är det onsdag, 21 oktober och klockan är 8:14. Och nu så har jag då skola. Det är skitkonstigt. Nu kommer jag typ inte in. Jag vet inte om ni såg nu. Men ja, jag har då tänkt helt enkelt att vlogga idag. Och nu så har jag då skola och jag har första timmen musikal, men jag kommer konstigt nog inte in. Så vi har typ haft tre olika koder. Så ja, okej, skitsamma, jag hoppas att den här ena funkar. Men nu ska jag helt enkelt bara hoppa det. Okej, så där, nu har sista lektionen slutat, eller typ. Jag blev utkickad, alltså. Jag hade nu sista 15 minuterna när vi satt och diskuterade. Ja, men så då var mitt nät shit. Alltså jag lägger sönder och jag försöker liksom prata. Alltså det blev så konstigt. Men så nu blev jag då utkicka. För att nätet är så shit. Alltså jag vet inte. Jag försöker dela från telefon och allting. Men alltså det går inte. Så nu så ska jag då gå ner och hämta någon frukost. Och sen så har jag nästa lektion om typ 20 minuter. Så då har jag samhällslära. Och sen så har jag jumpa. Så nu så ska jag bara hämta något och käka. Och så ska jag se Modern Family. Okej, så jag är född. Eller släpps och blixten ut. Och så ser jag det här. Alltså, vad? Nej men alltså, vad händer? Jag ser det snöar, jag ser det snöar, det var väl roligt, hurra. Alltså riktigt skönt och. Alltså jag älskar vinterdoften. Alltså det är så mysigt. Men gud. Oh my god. Vem är det vi ser där? Hur självaste blixten. Åh. Gräver han nu? Ja. Han har typ bara gjort skit i. Okej, så dagens frukost blir rågbröd och äppeljuice. Men alltså, nu är det bara 6 minuter tills jag börjar. Men jag ska ta en liten snabbis via Netflix. Om nätet tillåter. Okej. Okay. Ah! Nu har jag haft samhällslära och jag typ somnar mitt i. Det var skitkonstigt. Så det var ju inte så jättebra. Men alltså jag somnade bara typ kanske 5 minuter. Något sånt. Så nu har jag haft samhällslära. Klockan är 11. Om 10 minuter börjar jag jumpa. Men vi har, eller alltså han kommer typ bara ha en genomgång på vad vi ska göra idag. Och sen så är det ju typ, så är jag ledig typ till klockan 1. Eller 1:15 blir det. För att jag har matrast också nu. Så det blir typ som ish ett hål. Men jag måste ju göra jumpan sen ikväll. Men jag kommer verkligen inte göra den nu. För det är jag för trött för. Ja, men jag ska ha samhällslärarförhör på fredag. Och jag har ju tänkt att jag ska skriva samhällslära i studenten. Så att jag ska nu. Jag ska börja verkligen sammanfatta. Vi har ännu bara gått första gått igenom första kapitlet. Så det är ju som inte någon mycket jag ännu har behövt göra. Men jag är rädd att det kommer bli riktigt stressigt sen. Alltså jag gillar faktiskt inte att sammanfatta ur de där böckerna. För det är så extremt långa. Och det är så svårt skrivet typ. Men så det så skulle jag egentligen börja sammanfatta nu. Jag ska nu bara var på jumpa zoom i typ, vad blir det, 15 minuter max. Och sen så börjar jag nog sammanfatta. Fick då lite schnitzel.
Okej, så där nu så ska jag äta. Och om hur många minuter? Jag vet inte, snart så börjar i alla fall engelska. Men alltså jag skulle få och köpa en bok idag. In till stan av en begagnad då. Min engelska, eller en engelska bok, ja. Men nu vet jag inte om det kommer gå. För vi har inte vinterringar. Och det är ju snöigt idag. Ja, så det kan ju vara halt. Och sådär. Och så hade jag också tänkt lämna tillbaks det här till H&M. Det här är liksom lister till Jonatas rum. Eller från Jonatas rum. Eller mamma och pappa håller på och renoverar Jonatas rum. Så att, ja, och mitt rum var typ längst här uppe. Så att listerna ska vara här då. En liten stund. Ja, så jag vet inte riktigt hur det blir nu. Jag skulle vara där för 4, så jag skulle få lite efter timmen. Men nu vet jag faktiskt inte riktigt. Och så hade jag tänkt att jag skulle köpa mer pennor, för de händerna bryter slut. Och det är ju det jag sammanfattar med liksom. Det ser ju liksom mycket bättre ut med det här än liksom svart. Eller som blyertspenna. Men ja, så jag får faktiskt se lite med det. Jag har ändå inte något mycket jag ska sammanfatta. Alltså jag har kommit nu de pennan på en timme. Och sen är det bara typ sådär. Så det är inte alls så mycket. För vi är ännu på första kapitlet. Men hon tyckte att det var typ viktigast det här kapitlet eller något sånt där. Så att vi har typ hållit på med det nu i över en vecka. Nästan typ 2. Men ja, och vi ska ha förhör på fredag också. Okej, nu ska jag sluta babbla. Så vi syns sen. Lead to some conversation right now. It is also for those of you that choose the production of in this whole big group of you, some of you kind of like scientific mathematical language. Alltså jag tror ingen fattar hur mycket utskickad jag håller på att bli från det här. Alltså lektionen. Alltså jag har blivit utkickad nu typ 6 gånger. Och så lägger det sönder så jag hör som inte någonting vad någon säger. Okej, så där, nu har jag då slutat. Och alltså gud, det lägger så himla mycket. Alltså jag blev utkickad typ 6 gånger på typ 5 minuter. Så att till sist så var jag bara där själv med läraren. Men jag märkte ju inte, för jag trodde det lägger sönder bara. Alltså det blev kaos i alla fall. Men nu har jag i alla fall slutat och bytt om. Gud, mitt örhänge syns här igenom. Men jo, jag har helt enkelt bytt om då. Eller jag har den här tröjan som jag hade tidigare. Men så har jag ett par jeans. Den här tröjan kommer från Gina Tricot. Och jag har den i storlek, vad var det, typ 44 eller något sånt där. Men den här jag köpt på second hand. Jag tycker den är ändå mysig. Och sen så har jag ett par sån här jeans från H&M. Och sen har jag en mössa från H&M, för att jag måste ju inviga mössan nu när det ändå är snö där ute. Och sen så ska jag ha på mig min nya svarta jacka. Jag hade den i min förra vlogg också. Men alltså den är bara så mysig och jag bara älskar den. Alltså den är så fin. Så ja, men jag ska helt enkelt bryffa mot stan. Fastän det är nu snö och sådär. Men det är typ 0 grader, så att det borde inte vara så isigt. Men jag ska köra jättesakta i alla fall. Så att jag ska till stan nu. Och klockan är 14.43. Och sen 15.30 så ska jag köpa en bok. Eller den där engelska boken då. Så vi har kommit överens då. Men så ska jag också för det där paketet då och hämta pennor. Och sen så ska jag också få till en mataffär och köpa mat. Eller köpa ingredienser till pasta. För jag satt och kollade typ på TikTok. På sån här, när folk lagar pasta. I typ en timme igår. Jag vet inte. Alltså jag bara fick någon grej och bara, alltså. Nej, jag blev så sugen på pasta. Och vi brukar aldrig typ göra det här hemma. Så att jag tänkte att varför inte testa. Så jag ska få också en sväng via butiken och köpa det. Så blir shit nice. Så nu så ska jag ta den här och så drar vi iväg. Baby, du måste hjälpa mig först då. Vi måste sluta kämpa nu. Vi kommer aldrig bli förut. Mat är för liten för oss båda två. Men vad du behöver när du kommer över. Vänlig visa sig vår bedövning. Jag vet att det är ut, men vi gör det ändå.
Okej, så där, nu har jag då kommit till stan och klockan är typ nästan kvart över. Men alltså egentligen så hade jag tänkt att jag skulle typ få till H&M för det och få tillbaks. Men jag tror att det kommer bara bli stressigt. Så att jag tänker att jag sitter och ser, försöker jag se någon pasta jag skulle vilja göra, så jag vet sen liksom vilka ingredienser jag ska ha. Så jag tänker att jag sitter och gör det nu tills det... Nej, just det, det finns ju ingen nät här. Ja, men det sket ju sig. Ja, men jag får väl gå upp dit i Espen-sofforna, för där finns det nät. Och så tar jag sen och för tillbaks bara. Jag tror att jag får till City Market och köper maten också. Så ja, let's go. Oj gud, alltså nu är jag nog trött. Alltså, först ska jag hämta boken, sen får jag lämna tillbaka alla de där H&M-grejerna. Men alltså det var nästan så att det skulle bli strul, så jag bara... Men nu är det i alla fall fixat, så nu fick jag alltid lämna tillbaka. Sen var jag till Suomalainen i Kirjakaupa och köpt mera pennor då. Hittade riktigt... Nu drog jag sådär så att... Sin... Fan! Ja, men... sen så... sen så nu så får jag ju då till City Market och shoppa mat. Så det gick bra. Jag glömde bort att jag skulle ta fram sån där plussakort. Vet du, jag skulle ha gjort att jag fick... Nå billigare, men nu blev det inte billigare. Men nu, ja, det var ändå inte så jättestort pris. Det skulle ha varit typ 1 euro mindre än 1,5. Ja. Men ja. Så nu shoppar jag då mat i 2 stycken olika pastor. Som jag tänkte göra. Jag tänkte att jag kan ändå typ testgöra imorgon. Jag vet inte riktigt vilken jag ska köpa idag dock. Men alltså jag är skittaggad. Alltså det, jag känner typ mig stolt över mig själv. Då jag liksom går runt där och alltså... Jag har inte köpt en enda godis eller någonting åt det hållet. Alltså jag har köpt morötter, mandariner, champinjoner, babyspenat, kyckling. Vad mer var det? Vitlök, kryddor, alltså... Nej, alltså, who is this girl? Ja, alltså man, jag vet inte, man känner sig så vuxen när man går runt där. Men alltså, jag vill verkligen börja lära mig som så här typ pasta och sånt. För att det är så gott. Vi brukar aldrig göra det hemma och så där. Så, alltså jag skulle vilja tycka, alltså som var bra på till och med mat och kunna göra sån där. Alltså jag älskar sån pasta med sån där sås. Jag vet inte, alltså jag skulle bara vilja kunna göra mat som Philip Cohen. Ja, alltså det är ju sjuka grejer det. Alltså, oj oj oj. En av de här recepten jag tänkte testa så är hans. Jag tror nästan jag tänker testa idag en babyspenatpasta, men så lägger jag i champinjoner, stekta champinjoner. Jag tänker att för att annars skulle den ha varit helt utan, alltså den är ju utan kött och sådär. Men jag tänkte att champinjoner skulle vara gott. Ser ni den här H&M-påsen? Det är liksom den jag använt som matkasse. Och det blev ju skittungt. Så jag fick bära det. Och för att det inte skulle liksom gå sönder. Och alltså det var så satans tungt. Och alla bara, alltså what the fuck, vad har hon köpt från H&M som är sådär tungt? Men little do they know. Okej, nu ska jag slut babbla. Vi syns sen senare. Bicken, vad gör du? Vad gör du, Bicken? Är du gamer? Nej. Nu kör vi en liten hal här. Okej, så där, nu kör vi då en mathal. Så först köpte jag 2 stycken babyspenatspåsar med 80 gram. Sen har vi mandariner. Ja. It's nice, Bicke. Och så köpte jag en till sån också. Sen köpte jag morötter. De kostar bara 70 cent. Så shit nice.
vad var det? 1 kilo. Ja. Och mandarin slash clementinerna var också 1 kilo. Sen köpte jag champinjoner. Och det är också, eller det är in season nu. Så det var skitbra. 200 gram. Riktigt nice. Och sen köpte jag 3 stycken såna påsar med parmesanost. Sen köpte jag salvia. Jag vet inte om vi har det hemma. Jag har aldrig hört om det förr. Men det skulle vara visst bra med så här kyckling och sådär. Och sen så köpte jag vitlök. Och så köpte jag bara vanliga blyertspennor till skolan. För att alltså, nu på senaste så bara finns det typ inte något skitkonstigt. Och jag talar sen ganska tyst för att pappa har möte i bakgrunden. Så han i vardagsrummet. Gud vad mitt hår är platt. Vi är så helt nasty ut. Men ja. Och sen så köpte jag också strimlad kycklingfilé. 450 gram. Alltså, ja. Det var skitbra. Alltså, egentligen skulle jag inte ha behövt strimlat. Jag skulle kunna köra till själv, men det var ju billigare. Så att, ja. Och så köpte jag 4 stycken pastor. Så först 2 stycken sån här. Så. Och sen 2 sån här. Se hur mycket kvitton det liksom här. Men ja, och ja, så det här var då boken jag bara köpt. Insights 5. Och det här var då pennorna. Köpte för 12 euro. Alltså det var skitkonstigt för det var exakt lika många i en annan. Och det kostade 15 euro eller 20 euro. Och sen hittade jag en här som var 12 euro. Alltså det var bara förpackningen som var annorlunda. Men ja, så att det var då det. Kan hända att jag gör det då ganska sent. Men alltså jag nästan bestämmer mig för att jag vill testa den där champignon. Så gör jag kyckling imorgon. Så jag tänker att vi kör på det då. Men nu så ska jag gå upp och göra samhällslära. Oh,
Okej, så där. Nu har jag då precis ätit och lagat mat och diska undan allting och plocka undan. Men ja, och klockan är nu just så mycket som 20:58, så 9:02. Så det tog nog ett tag med matlagningen och sådär. Och det blev ganska stressande då liksom allt inte liksom riktigt gick ihop. Liksom pastan blev inte klar så snabbt som den borde när jag skulle ha såsen. Och jag har ju aldrig lagat det här för. Så det var ju väldigt ovant och sådär. Men det blev faktiskt riktigt bra ändå. Men nu så ska jag fortsätta. Alltså gud, jag ser så... Hej, jag har nog hår. Men jo, jag ska fortsätta med samhällslära nu faktiskt. En tredje gång. Ja, det var typ bara någon sida kvar. Det är bäst att jag gör det nu. När jag ändå tycker det är så intressant. Än att skjuta på det och sen så blir det bara skit. Så jag tänker att jag ska göra det klart nu. Och sen så tror jag ska redigera. För jag ska försöka att inte se på Paradise Hotel avsnittet som kommer idag. För att imorgon kommer Jona. Och då vill jag se det med han istället. För jag såg att det skulle vara jättemycket drama. Det blir kul. Men ja, nu är det helt enkelt bara att ta tag i det här och köra. Oj gud, nu glömde jag helt bort att jag vloggar här. Oj, nu är jag ganska oljig här. Men just är klockan 01:13. Och jag blev just klar med videon. Så nu ska jag bara vänta på att den laddar och sen ska jag gå och sova. Alltså gud, jag kommer vara så trött imorgon. Alltså jag börjar 8:15. Men jag har bara, eller jag har 3 lektioner imorgon. Men jag har som ett stort hål. Så jag slutar som 11. Eller slutar 11 och sen så har jag en lektion 14:45. Alltså den här videon var liksom 50 minuter. Nej, den var en timme innan jag började redigera den. Och jag fick ner den till 22 minuter. Och den bestod liksom mest av bara prat. Det var som 15 minuter då jag städade. Men fattar ni, det var som 45 minuter bara prat. Alltså, jag förstår inte hur jag alltid har så mycket att prata om som nu. Nu pratar jag också bara. Alltså jag bara babblar. Men nu så ska jag gå och sova i alla fall. Eller snart i alla fall. Så ja, men jag hoppas verkligen ni gillar den här videon. Och att ni gillar mina vloggar. Alltså gilla ifall ni också tyckte om att jag liksom testade att laga mat. För det tycker jag var skitkul. Fast den blev stressigt där ett tag. Men imorgon så ska jag ju då göra andra pastan, tror jag. Jag började typ må lite illa. Efter pastan idag. Jag vet inte om det beror på pasta. Alltså att det var så mycket ost. Och jag är inte van med att äta så mycket ost. Alltså jag är inte typ pasta på skit längre. Eller ifall det var att jag hade någon näringsbrist, vattenbrist eller något sånt där. Vätskebrist heter det. Okej, nu kommer jag alltid på sidospår här. Men jag hoppas verkligen ni gillar mina hemmavloggar. Eller, jag var inte hemma idag. Okej, shit, samma, ingen bryr sig. Hoppas ni gillar mina vloggar. Så glöm inte att prenumerera och lägga på notifications. Vad heter det på svenska? Notiser. För att inte missa en video. Och hoppeligen ska jag nu så långt som möjligt kunna uppdatera typ varannan dag. Om inte jag sen till slut. Alltså jag tror det kommer typ ta slut om jag får slut på videoidéer. Men nu så är det ganska mycket som pågår. Så det är kul. Så ja, men gilla, kommentera, prenumerera. Så syns vi. Kom igen.